tillfälle så var det så att jag skulle gå över på övergångsstället här. Jag står och väntar på att trafiken ska stanna av. Ingmar Bergman kommer gående bakom mig. Och just som jag väntar på att gå över känner jag plötsligt en liten knuff i ryggen. Och jag ramlar ut i gatan och bilarna får tvärnita. Och så vände jag mig om. Då var det Ingmar som hade givit mig en liten knuff i ryggen för att skoja till det. Han var väldigt skojig. Väldigt skojig.